Vad har du gett in på? Du ska komprimera ner din forskning till 4 minuter. Det är ju omöjligt. Ja, det är det. Men här får du veta hur du ska göra. Självklart hinner inte du berätta allt om din forskning på 4 minuter. Och det är inte heller meningen. Publiken kommer inte att kunna allt om din forskning efter din presentation. Men de ska bli sugna på att vilja veta mer. Du ska ge dem en liten försmak av vad det hela handlar om. Så därför måste du välja ut de bästa och mest intressanta bitarna att berätta om. Vi börjar med målgruppen. Vem är det du ska presentera för? Om man ska göra en generell presentation för allmänheten så finns det erfarenheter som visar att om man tänker sig allmänheten som en gymnasieelev så hamnar man ganska rätt. Man missar såklart några under den nivån och några över, men man måste ju börja någonstans. Så börja med att fundera kring den här personen. Vad kan en gymnasieelev om din forskning? Finns det begrepp eller sammanhang som personen känner till eller inte känner till? Vad kunde man när man gick i gymnasiet? Fundera på det och fundera också över vilka intressen och vilka referenser den här personen kan ha som du kan använda dig av i din presentation. Har man 4 minuter på sig så måste man skala bort mycket. Och det som kan hjälpa en när man ska skala bort är att bestämma sig för vad är det jag vill förmedla egentligen. Så, om publiken bara skulle komma ihåg en enda sak från din presentation, vad skulle det vara? Det blir ditt övergripande budskap som du sen kan bygga hela presentationen kring. Tänk på att formulera budskapet kort och tydligt, som om du skulle skriva det på Twitter ungefär. Akta dig också för att formulera budskapet som en fråga. Du vill ju inte lämna publiken med fler frågor i huvudet än när de kom dit, eller hur? När du har fått fram ditt övergripande budskap, tänk dig att hela din presentation ska genomsyras av det här budskapet. Vi är väldigt intresserade av att höra om problemet som din forskning försöker lösa. Du kan illustrera problemet på lite olika sätt. Kanske berätta en historia, visa en spännande bild eller film eller inleda med lite drama och mystik. Men vi vill förstå hela problembilden. Sen vill vi veta vad du gör för att bidra till lösningen på det här problemet. Vilka metoder använder du? Hur går du tillväga? Vad tänker du att du kommer fram till för resultat? Kom ihåg att de flesta vet faktiskt inte hur man gör när man forskar. Så det här kan vara värt att beskriva lite extra. Sen vill vi veta, än sen då? Varför är det här viktigt? Varför ska jag bry mig? Hur berör den här forskningen mig eller någon annan i min närhet? Vad är liksom nyttan med forskningen? Hur ser framtiden ut när din lösning på problemet finns i världen? Sådär, nu har du en grundstruktur för din presentation. Den måste såklart inte se ut exakt så här. Regler är till för att brytas. Men det här är 4 viktiga saker som bör finnas med i presentationen. Sådär, lycka till nu!